karantän, full med feber och frost, känner jag mig helt lost och med skitdålig kost. Karantän, känner mig ensam och dum, helt förstoppad och stum, inlåst på mitt rum. Ja, jag skyller på Robert och Lina, för de fick med sig något virus från Kina. Karantän, jag får inte gå ut, för då kan livet ta slut för Stig, Åke och Rut. Åh, karantän, med min feber så het blir jag inte så fet på fladdermusdiet. Ja, det är förskräckligt. Alla ensamma människor där ute, indränkta i sina egna snorkråkor och spyror, diarréer, halva köket, hosta i bröstet och... Ja, det är fruktansvärt. Men håll ut alla människor, för någonstans där ute så finns ändå hoppet. Ja, min panna är skållad och brännhet, men håll ut, för snart kommer vaccinet. Karantän, stanna inne man bör, om din hälsa är skör, så att man inte dör. Karantän, med vaccin i en ask och med kaffe och kass, sliter jag av min mask, sliter jag av min mask, sliter jag av min mask. Ja, den kan dra åt helvete, den där masken. Jag slänger den i soporna, kan leva som vanligt igen. Fy fan, det här jävla viruset från Kina som ska hålla på och förstöra allting, och jag har inte kunnat gå ut på flera månader. Fy fan, säger jag bara. Fy fan. Och du med din jävla trumpet, du är säkert full med basiller och skit. Jag är hypokondriker också, jag har sagt det. Fy fan. Ska man stå inlåst i sin jävla skrubb och sjunga det här? Det är tragiskt alltså, det är... Och vad gör Trump åt det här, va? Vad gör han? Avgår? Ja, det är ju bra i och för sig. Men alltså, ja, skitsamma.